Artisten Kittok häktad för misshandel. Magnus Ekelund, också känd som Kittok häktades den 28 februari misstänkt för misshandel. Artisten och kvinnan bor tillsammans i en lägenhet på Södermalm och de två hade varit ute tidigare på kvällen för att fira en release artisten skulle göra. Kvinnan lämnade dock festandet och gick hem tidigare att hon skulle jobba dagen efter. Något senare kom Ekelund hem och väckte kvinnan. Hon säger då att hon kan ha svarat vresigt till honom och detta gjorde Ekelund arg. Kvinnan berättar i förhör hur Ekelund tar tag i hennes nacke och slår henne i ansiktet flera gånger. Hon minns inte hur många slag men fick ont av slagen berättar hon i förhör. Kvinnan berättar under förhöret hur hon lyckades sparka undan Eklund och hur hon då försökte fly därifrån men Eklund lyckades med att få ner henne på golvet så att hon hamnar på rygg. När hon ligger på golvet så dunkar Eklund hennes huvud i golvet flera gånger och skriker åt henne. Hon lyckades ta sig ut från lägenheten och kontakta då en granne som släppte in henne och hjälpte henne. I den läkarundersökning som görs av kvinnan så skriver den undersökande läkaren att påtaglig mörbultad men inga livshotande skador. I förhör framgår det att Eklund slagit kvinnan vid flera olika tillfällen. Kvinnan berättar i förhör att hon är rädd för Eklund och orolig över hur det nu ska bli mellan dem. Kitok har hyllats av Sveriges Radio och har närmare 10 miljoner spelningar på Spotify. Rättegången skulle ha hållits den 7 mars men har flyttats till den 17 mars.